Hej allihopa, det var Susanne här och det här är en ny trevlig vlogg då. Och innan jag, ja ni förstår säkert vad jag ska göra. Ska jag väl gå till poppa igen. Men först vill jag jättegärna säga att jag har en liten god nyhet. Jag vet inte exakt om jag hann kanske inte säga det till så många, men då igår när jag kom hem. Jag åkte en extra tur igår. Igår när jag kom hem så mötte jag en av mina grannar som också är en vän till mig. Och hon fick höra om mitt problem med min dator, att den hade typ kraschat. Och då erbjöd hon sig att, men vet du vad, jag har faktiskt en extra dator och som fungerar. Så att du kan få låna den om du vill. Jag bara, åh tack så hemskt mycket. Så, gud, jag blev så glad. Så ja. Så att den har jag fått låna nu. Hon kom med den för en timme sedan. Så att nu har jag också installerat min webbkamera och mitt modem. Så att jag ska kunna surfa och lägga upp videos då, även på datorn. Då. För det måste jag kunna göra då emellanåt. För det blir lite jobbigt om jag bara ska... Jag vet att ni tycker kanske att min mobilkamera är lite bättre än webbkameran. Men jag måste ha det som extra. För att, jag kan inte hålla på och fylla på mobilen hela tiden heller, för det har jag inte råd med, så att jag måste ha det som ett alternativ, så vi får ursäkta då kvaliteten då när jag filmar med den. Jag kanske sen när jag även ska köpa en ny dator så kanske jag eventuellt kan försöka köpa en bättre webbkamera. Måste jag först kolla ut någon bra så att det inte kostar för mycket, så kanske jag kan göra. Jag kan inte lova någonting, men jag ska försöka. Annars får ni nöja er med det under tiden, det är så är det bara. Så att jag vill inte höra några fler klagomål om att min webbkamera inte är superbra. Jag vet att den inte är superbra kvalitet på den. Så att ni behöver inte påminna mig om det. Så att jag är lite gladare nu i alla fall. Eftersom det har inte löst sig helt som sagt. Det här är ju en tillfällig lösning då, tills jag får pengar för att köpa en egen ny dator. Så... Men det är bättre än ingenting i alla fall. Då slipper jag att springa till biblioteket hela tiden. Där får man bara sitta en timme per dag. Så att, nu kan jag i alla fall, när jag får låna en väns dator under en längre tid, då kan jag surfa även på kvällarna. Så att jag har någonting att göra även då. Så ja, jag går ganska långsamt här nu. För jag, det är ganska mycket kvar tills bussen kommer. Jag tror inte jag hinner med den bussen som går ut nu. Men så tar nästa. Men i alla fall, så då vet ni det. Att det här löser sig tillfälligt. Det där med datorn. Tur att man har goda vänner och goda grannar. Som bryr sig och vill hjälpa till. Jag skulle verkligen inte klara mig utan dem. Alltså. Nej, det är väldigt viktigt faktiskt att man har bra vänner och så som bryr sig om en, oavsett om de kan hjälpa en eller om de bara liksom finns till för att ge stöd och sådär, så är de viktiga. Så man klarar sig inte helt själv faktiskt. Det är nog ingen som gör. Så det känns skönt att jag fick lite hjälp där från en vän. Det betyder väldigt mycket faktiskt. Det är ganska milt väder också idag. Jag tror det är -6 eller någonting ute nu. Det är inte så farligt, men man måste ändå, jag känner att jag vill ändå ha vinterkläderna på mig. Och får vi se hur mycket jag handlar. Jag blir bara nöjd med lite också eftersom jag var ute på en extra tur igår. Så. Därför känner jag att jag behöver inte handla supermycket kanske idag. Jag har lagt undan lite grejer på en affär i alla fall. Och då går jag förmodligen till den affären först. Så att de inte tror att jag har glömt bort eller någonting. Och sen går jag vidare till några andra affärer. Och så kommer jag säkert gå in i några affärer där jag känner personal. Och bara kanske prata lite också. Man kan inte hålla på och handla i varenda butik som man går in i. Som ni säkert förstår. Speciellt inte om man har låg ekonomi som jag.
Ja, det är en stund kvar. Men i alla fall, så nu väntar jag på bussen. Han kommer om 14 minuter ungefär. Så kan jag sitta här i lugn och ro. Och ja. Så. Japp. Vi får se nu. Men nu kommer det bli lite lättare i alla fall. Med videos i alla fall. Men det kan ändå hända ändå att jag kanske hoppar över någon dag ändå. För att jag har väldigt stort problem med min astma och såna saker. Så att, vi får se. Men jag ska försöka ändå att lägga upp videos så ofta det bara går. Så förhoppningsvis kommer det säkert bli som vanligt då. Bara för att nu har jag ju lyckats låna en dator av min kompis. Så, så det kommer det säkert upp som vanligt skulle jag tro. Men som sagt, det kan hända att jag hoppar över en dag eller två av andra skäl. För att jag mår ju dåligt över andra saker också. Och inte bara över datorn. Utan min astma är väldigt jobbig också. Så att, ja, förhoppningsvis så kommer det upp videos nu som vanligt då. Gör inte det så vet ni inte ungefär vad det kan bero på. Men jag tar och avrundar vloggen här. Så syns vi lite senare i en hålvideo när jag kommer hem. Hej hej, så länge!